En annan sak som jag väldigt ofta får frågor kring, det är hur man ska träna för att få en smalare midja. Och det mest korrekta svaret, det är egentligen att du inte gör din midja smalare nödvändigtvis alls med styrketräning. Vad styrketräning gör är att göra magmusklerna starkare, möjligtvis. Men vad som gör midjan smalare, det är egentligen hur pass mycket kalorier du äter. Och då är det viktigt att du skapar en negativ energibalans. Det är den negativa energibalansen som gör att näringen som du äter skapar ett underskott av energi, och det tvingar kroppen att använda av din energireserv istället, som finns i fettvävnaden. Och det är så fettförbränning går till. Fettförbränning skapas inte med styrketräning. Det skapas inte med rätt råvaror heller inom kosten. Utan fettförbränning är någonting som sker när energibalansen är negativ. Så hur skapar man en negativ energibalans? Du ser till att näringsintaget är mindre än det som du förbrukar. Och för att ta reda på det här så kan du använda appar. Du kan använda matematiska ekvationer som finns gratis ute på nätet. Du behöver inte räkna dig själv i huvudet om du inte vill. Men du vill vara medveten om det här, att en smalare midja får du inte framförallt med träning. Ja, träning bidrar till att göra bålen och magmusklerna, de som syns också när du får lågt kroppsfett, bli starkare. Men nej, det kommer inte bränna fett på magen specifikt. Det enda som bränner fett på magen specifikt, det är ett energiunderskott som har varit tillräckligt konstant, eller som du upplevt tillräckligt länge, för att kroppen ska ha plockat bort energireserver på andra delar av kroppen först. Och många gånger så är kanske fettet runt midjan det som försvinner sist, eller åtminstone en längre tid in i dieten. Så det betyder att du inte kan göra någon specialövning, följa någon specialdiet för att bränna fett på midjan specifikt, utan du måste ha tålamod. Och det där tålamodet, det är någonting som många av oss saknar, men det spelar ingen roll hur pass omotiverade vi är av att följa en diet bara för att det tar lång tid. Ingenting kan förändra termodynamikens föresatser. Så här kommer det fungera oavsett vilken diet du följer. Oavsett om du föredrar lågkolhydratkost, keto, paleo, raw food, LCHF, carnivore, kalla det vad du vill, så kommer termodynamiken fungera likadant. Alla dieter som funkar, funkar av samma anledning. Och det är inte för att du plockar bort socker, för att du plockar bort kolhydrater, utan det är för att du skapar ett energiunderskott eller ett energiöverskott. Och sen är fördelningen av olika näringsämnen, alltså fett, protein, kolhydrater, någonting som påverkar din kroppskomposition fortfarande. Men ingenting av det här, liksom fördelning av makros, bästa övningarna för att träna magen, kommer bränna fett på magen specifikt. Du måste ha tålamod. Och varför då fett försvinner på olika delar av kroppen i olika ordning, det beror inte på att du följer en dålig diet nödvändigtvis, eller att du följer ett dåligt träningsprogram, utan oftast så beror det här helt enkelt på genetiska faktorer och liksom hur dina hormoner responderar med receptorer i din kropp. Hormoner skickar egentligen information, och receptorer är liksom mottagare av den här informationen i kroppen. Och mycket av det här, alltså hormoner, ditt endokrina system och din genetik, påverkar var fett förbränns först. Och det är ingenting du kan påverka med träning nödvändigtvis. Om du gillade den här videon och känner att du fick svar på den här frågan, ge mig en tumme upp och glöm inte att prenumerera för att inte missa nästa video. Vi hörs snart igen. Ha det bra. Tja.